Själva huset är inte så jävla mysigt. Man anpassar sig. Nej, jag flyttar hem till mamma. För det är inte kul att vara här. Vänta nu. Den har jag redan mätt. Det finns en prick. Kolla där i hörnet. Titta nu. Om du mäter så här. Hoppa nu. Hitta det positiva istället för det negativa. För det här kommer sluta en katastrof. Oj! Och ni har kommit till Tyresö. Det är jag som är pappan. Som är den syndabocken som ungarna tycker att borde anmälas. Jag heter Linda, jag är dottern i familjen. Jag bor bara här i värsta fall. Jag heter Birgitta och jag är särbo med denna där. Skulle börja renovera och sen gick kraften ur en dag bara. Det värsta problemet är köket. För att det är både fukt och mögelskador i hela undervåningen så köket blir ett problem. Det är 5 olika köksluckor, allt från 70-tal till gårdagens. För mig hade det funkat, fast samtidigt väl ingenting man vill bjuda hem folk. Och jag dröjde länge innan jag bjöd hem dig. Första gången jag kom hit så var det en katastrof. Jag vill aldrig mer komma hit. Det är både orken och tiden. Tog slut jobbet, sen opererade mina händer bägge två. Förlorade vi jobbet samtidigt också i samma veva. Utbyggnaden skulle ju egentligen bli ett sovrum, var det menat. Det är inte alls mycket kvar att göra. Det där skulle man ju klirra på några dagar, så det är... Soffan och tvn är ju roligare. Ja, eller gör någonting annat. Vad som helst, förutom det här just nu. Jag har ju markerat mitt revir på det sättet att jag flyttar hemifrån. Eller jag flyttar till mamma istället. Jag vill inte vara här. Det här är hallen. Alltså hallen sett ut så här som vi flyttar i. Det har inte blivit av bara. Man brukar ju få gäster, men det är bara spindlar. Och silverfiskar. Övervåningen är renoverat och sen kommer elektriker hit. Och trampade igenom kökstaket. Här uppe i taket ser det ut sprickor så det känns som att det ska rasa ihop. Det har ju funkat i 6 år så... Nej, men jag vill ju att vi ska kanske hitta någonting tillsammans. Men det går ju inte när det går inte att sälja det här överhuvudtaget. Jag vill bo här. Jag vill bo här ett tag till i alla fall. Ja, det vet. Så är det ju. Men det kommer så kvar som det gör hål i taket och hål i väggen. Och det kommer att hända. Ja. Om 10 år, ja. Kanske. Det ser väl bra ut utifrån så att säga. Gräset är klippt och rosorna och häcken är klippt och... Sen så kommer man in till bara... Övervåningen är helt klart. Där luktar det. Nej, det luktar. Ja, sonen har anmält mig till snickaren, det visste jag inte förrän ni ringde och talade om det för mig. Jag har ju inte tagit hit några kompisar på typ ett halvår, ett år. Det känns lite som vandrarhemsaktigt, lite så här... Tredje världskriget. Mm. Jag trodde inte att det var så illa. Att de tog det så illa som de har faktiskt gjort det. Så att det känns lite taskigt mot dem. Ja, på väg till Tyresö till Andres och hans 2 barn Linda och Walter. Linda säger att hon kan inte bo här. Och Walter, han är 12 år gammal och har anmält det här. Det här måste jag bara se. Det ser bra ut. God dag. God dag. Hej. Hej. Anders. Andres. Trevligt. Hej. Hej. Anders. Hej. Walter. Var det så? Hej. Hej Linda. Anders. Hej Linda. Och bra näve där. Ja. Hej. Hej Birgitta. Anders. Man blir lite förvånad när man går på utsidan. För att? Ja, för man förväntar sig inte att det ser ut så här när man kommer in. Vad hände? Jag opererade händerna och sen blev det stående. Är händerna bra nu? Ja. Vad ska det bli här inne? Nej, det är mitt blivande sovrum så småningom. Men det känns mer som en koja just nu. Ja. Det har sett likadant ut för 4 år och det här rummet blir bara värre och värre. Vad jobbar du som? Jag jobbar som snickare. Ja. Vi går vidare och kollar. Gamla hallen. Ja. Den har du inte gjort någonting åt? Nej, jag har inte gjort någonting åt, men jag ska... Ändra på planlösningen. Ska. Nu är du 6 år också. Här är ju lite gips. Ja. Så hur länge har det här stått här? 4 år. 4 år? Ja. Oj, Jesus. Det här är ju en städho. Det skulle inte och här sitta. Står vi och diskar.
Ja. Det är bara pinsamt. Det är ganska mycket plats framför hon, har jag tänkt på det. Ja. Det är skönt. Mm. Ja, fast den där går på förlängningsladd. Ja, lite det är. Och vart går den då? Dit. Dit? Mm. Den här är inte gjord. Den där är gjord sen. Får man göra så här? Det är väl inte det optimala? Man dör av sånt här. Om man har otur. Jag vet inte om ni har hört talas om att om man har en fön så ska man inte sätta sig i badkaret. Tappar du fönen i badkaret så går det åt helvete. Det är samma som på brädan. Ja, det blir ström i hela vattnet. Mm. Och här så har man vatten och det är ånga och det här är plåt. Alltså allvarligt talat, det här är på riktigt farligt. Jag har inte ens tänkt på att det är klart du har. Du vet ju det när du står med din gipskniv och skär sönder den här kontakten. Eller hur? Mm. Och här? Vad my, det här är ju lite härligt. Ja. Lite flyttkartonger. Men det känns ju inte som ni har flyttat in ens. Nej. Nej. Jag flyttade in och sen lika snabbt så flyttade jag ut också. Nej. Men jag har i alla fall valt det bland att vara här på vardagar och sen försöka smita över till mamma på lördagen istället. Och fråga mamma, man kan inte få sova hos dig. Och det har ju blivit så att man manipulerat den andra föräldern också bara för att inte behöva komma hit. Han tycker ju pinsamt. Sjukt pinsamt för att han är snickare själv. Så han jobbar med både plåt och kök. Och... Han jobbar och är utmattad hela tiden. Och... För att inte se det så försvinner det gitan. Han hjälper alla andra. Alla sina vänner. Och sen. Så när han kommer hem så då tror jag inte att han orkar. Hur mår du egentligen? Linda, hon vill ju inte ens vara här. Nej. Walter, han anmäler det. Jag är inte här. Nu när dottern flyttade ut och Walter anmälde så började jag väl inse att... Och du flyr? Ja. Får man göra det som förälder? Nej. Men det finns ju ingen som helst känsla här inne. Nej. Det är sönderrivet, trasigt. Ja. Och du står och berättar vad som ska ske. Ja. Men dina barn och Birgitta, de lyssnar inte ens. Nej. Och du lyssnar inte på dem heller? Nej. De gör inte som jag vill. Nu har vi ett klart litet problem där. Rakt. Vänta nu. Själva huset är inte så jävla mysigt. Man anpassar sig. Nej, jag flyttar hem till mamma för att det är inte kul att vara här. För sen började Andres renovera sitt hus, men orken tog snabbt slut. Dottern Linda skämdes för att ta hem kompisar och flyttade hem till sin mamma. Jag vill inte vara här. Och nu har sonen Walter också fått nog. Man brukar ju få gäster, men det är bara spindlar. Jag trodde inte att det var så illa. Att de tog det så illa som de har faktiskt gjort det. Nu måste Andres ta tag i det här, annars blir han ensam kvar i huset. Alltså det har inte hänt någonting på 4 år. Jag har byggt 3 kök till min exfru varje gång hon flyttar. För mina barn. Men dina barn? Ska de inte ha det bra här då? Hos dig och Birgitta? Jo. Gå inte ifrån, pappa. Ja, för mig är det tveklöst. Ni behöver all hjälp ni kan få. Vill ni ha min hjälp så kommer jag. Mm. För det här är trasigt. Oh. Ja, men då kör vi igång. Sätter vi igång och bygga. Var det jag fick? Skitgubbe. Puss får du. Nej, det här går gräns. För mig känns det väldigt bra att få hjälp för någon som kan, vet. Som trycker på ändå. Det känns som man är 12 år och blir uppläxad av en... Om en jämngammal blir ännu jobbigare. Jag tror att det var en stor sten som bara... Jag tror att han är fortfarande i chocktillstånd. Jag tror att han kommer tycka det är helt underbart att få hjälp med det här. Ni ska få en hemläxa som ni ska göra tills vi kommer. Och det är att ni ska röja ut hela den här delen här innanför. Ja. Och ni ska gjuta upp golvet. Är ni med på det? Ja. Ja. Bra, då kör vi. Är du med? Håller du i ordning på det här nu? Ja. Ja. Prata om det nu. Tja. Vi ses sen. Oj, det här kommer bli
Ja, en resa. Det blir mycket. Mycket känslor när det kommer. Det är bra det. Hej då med. Hej då. Det är ditt fel. Andres, han är helt slut. Och barnen, de står ju bara och gråter. Det är klart vi ska hjälpa dem. Det här är ingen snack om saken. Tjena! Tjena. Hej! Hur mår du? Jo då. Jättebra. Hej! Hur mår du då? Jag mår bra. Härligt. Och Walter? Ja. Mår bra? Ja. Ja. Och Birgitta? Ja. Linda. Hej, Linda. Nu så, Andres. Jag måste bara ge er ett stort beröm. Tack. Det är otroligt bra gjort här hemma. Allt som ni skulle göra här i det här rummet är färdigt. Och visst är det ganska skönt när det är ett golv som är plant. Ovant att stiga in. Eller hur? Jocke, Johan, här, kom. Här ute ska det plastas. Ja. Snacka med Johan. Johan, elektriker. Du drar elen här fort utav helvete bara, ja. Så kan vi sätta igång sen. Mange Björne, här ska det bli kök. Ja. Det är bara att sätta fart. Taket ska göras i ordning, ni vet vad som ska göras där. Roger, du och jag ska börja riva. Ja, kul. Den här garderoben ska bort. Ja. Den här väggen ska ner. Ja. Och så tar vi det lugnt och metodiskt. Ja. Kommer du ihåg det? Ja, jag kommer ihåg. Ett spring idag och du åker i containern. Ja, just det. Bra. Så var det. Springer redan. Springer jag ett steg idag, då åker jag i containern. Så nu gäller det att tänka till här. Nu håller vi på att sätta upp en diffusionsplast heter det, som gör att fukten inte går in i ytterväggarna här, för då blir det fuktigt och då kan det börja mögla. När varm luft möter kall luft utifrån så blir det kondens. Och då gör man så att man stoppar den fukten så att inte den går in i isoleringen. Nu är det så här att det här är en intelligent plast som funkar åt båda hållen, beroende på om det är kallt ute eller varmt ute. Familjens problem är att de har inget socialt liv här i huset. Andres har inte fått till undervåningen. Så därför gör vi ordningen härlig hall att komma hem till, ett stort luftigt kök och ett vardagsrum så de kan börja umgås igen. Hur lång tid tar det för er att gipsa vardagsrummet? 85 om ni nu är... dagar. 85 dagar? Då har vi åkt härifrån. 6 timmar, 5 timmar. 5 timmar? Ja. Vad tror Birgitta? Ja. Har gipsat många rum? Nej, aldrig. Nej. Då kör vi igång. Okej. Ta det försiktigt då. Ska jag hjälpa dig? Nej. Det är just det, att det är samarbetet som gör hela grejen. Att man får den här gemenskapen. Akta nu så du inte kör in den i fönstret. Ja, vad bara tyst du gör det. Det är kul att vi gör någonting tillsammans eller håller på och bygger. Men det är jobbigt att hålla på. Oj, någon som har skadat fönstret. Det där var inte bra. Här! Ja, det var Linda. Det löser vi. Jag är kontrollfreak. Och ja, nu har jag ingen möjlighet att kontrollera situationen. Det är väl det som är det jobbigaste just nu. Vi står 4 stycken. Ja, men jag måste mäta först den första gipsskivan, hur lång den är. Ni står med varsin i handen. Ni kan lägga de där grejerna där just nu. Ni ska inte skruva nu. Vi har inte skurit den enda gips. Nej, men du gav oss dem. Ja. Så sluta klaga så jävla. Ja, men vi står varann. Någon måste mäta. Kan ni mäta upp hur hög gipsen ska vara då? Jag har ingen mätstock. Nej, kolla här, Linda. Men akta! Jag bodde i en stor villa och har en skilsmässa, så jag flyttade. Radhus var väl inte den ultimata, men det var ju samma ägare sedan 61, så att jag trodde väl att det var bättre skick. Men det har varit många överraskningar under vägen, så att säga. Taket helt rutten på ena sidan och sen var utbyggnaden helt ruttet.
arbetsskada. Jag stod med kofoten. Jag drog kofoten åt fel håll. Jag bygger alltid själv för att jag har väldigt svårt att låta... Jag måste kontrollera alltid vad andra gör. Allt ska vara liksom minsta perfekt. Det får inte vara liksom... Det handlar om, nu handlar det också om en halv millimeter. Och det är, han blir sur för den där halva millimetern. Och liksom det ska, jo, lite. Inte alltså, sur. Han blir bara liksom lite så här... Jag försöker kontrollera kontrollbehovet. Men det enda som jag, enda saken jag inte har kontroll över är mitt kontrollbehov. Linda, vänta, vänta, vänta. Gör nu målet där. Nej, så här. Kör. Kör, sätt igång. Du måste trycka på framkant. Rakt, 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 rakt. Man slänger aldrig skruvarna på backen. Vänta nu, nu har vi ett klart litet problem där. Du behöver inte komma och visa en gång till, eller hur? Okej, vänta nu, vänta nu, vänta nu, vänta nu. Flytta den sidled. Eller skruva, Linda, skruva in den där. Sen pajade mina händer. Jag fick kramper i händerna och så. Jag var sjukskriven i 6 månader. Så han hade ont jättelänge så han kunde inte lyfta ens några tunga saker med händerna. Tappade väl knistan liksom. Det var en ond cirkel att man hann aldrig i kapp så att säga. Och då hade det gått redan ett par år utan att man hade gjort något. Så började man vänja sig nästan. Alltså man alltid väntar på något ska hända. Att pappa en dag liksom får upp detta. Men nej, nu ska jag börja bygga. Nu fixar jag det här liksom. Det är mycket enklare att hjälpa andra. Gör man någonting hemma då får man inte uppskattning för det. Han gör ändå inget. Ska jag uppmuntra honom för då? Liksom, när jag ändå sagt flera gånger, snälla gör det här. Och det blir aldrig någonting gjort. Då känner inte jag bara, liksom, varför ska jag berömma honom för att inte han har gjort något? Förra veckan hade jag en kompis senast hemma. Men då har jag aldrig varit så att, kom vi går hem till mig och titta film. Då har jag inte, kom hem till mig i 20 minuter och kämtar vi en boll och tar en macka liksom. Nej, bort från dig. Jag skäms jättemycket. Jag tycker det är jättepinsamt. Ja, alltså, det är bara att... Nej. Det är ingen som har väl uttalat sig direkt att... Jag vill inte riktigt vara där på grund som det ser ut som det gör. Eller ja, lite grann, men... Själva huset är inte så jävla mysigt. Nej, ja, det var nog en av de anledningarna till att jag också flyttade till mamma. Att jag inte känner den här hemkänslan, att det är skönt att vara hemma. Utan det är mest bara att liksom... Jag måste vara här. Tills jag verkligen liksom, nej, jag flyttar hem till mamma. För det är inte kul att vara här. Ja, delvis skäms man, ja. Men det har ju funkat om man vänjer sig. Det är väl kanske det som är att har man redan haft det så länge så man anpassar sig. Ja, det är jättejobbigt. Man vill inte... Måla tak där inne. Och ett missförstånd som ofta sker. Du har ett stort tak, du använder en stor roller för att du tänker nu ska det gå undan av bara 17. Ta en mindre roller istället. Du får bättre känsla och den är inte så tung att lyfta på heller för att ett tak är ganska stort. Så ta den mindre rollen, strunta i den stora. Allting är gipsat och färdigt? Ja. Ja. 5 timmar ganska exakt har det tagit. Väldigt bra sagt på tiden. Men det finns en grej som jag reagerar på. Ni har jävligt tråkig ton mot varann. Och det gäller inte bara er mot pappa utan pappa mot er också. Och tänk på det. För att om ni ska hitta rätt och det här ska vända, Andres. Mm. Ja, så måste ni byta attityd. Faktiskt. Annars kommer ni inte tycka att det här är roligt. Vi ska gå upp och titta lite där uppe. Kom. Det här badrummet. Ja. Gjorde du i ordning när då? 6 år sedan. 6 år sedan. Varför lägger man ner så mycket kraft på det här och inte gör det sista? Du står och håller på dig själv. Ja. Dörren. Och samma sak runt fönstret. Mm. Varför blir det inte färdigt? Kom. Här inne är ett jättefint rum.
hänga lite doser i taket så. Den har hängt där i 4 år. Varför händer det inte? Hur svårt är det att sätta ett doslock där? Nej. Kom, vi går ner. Ett provisoriskt kök. Vad betyder provisoriskt? Tillfälligt. Tillfälligt. 6 år talar sitt tydliga språk, tycker jag. Mm. Mm. Eller hur? Visst. Mm. Vardagsrummet? Det har jag inte gjort någonting. Varför är det så svårt att göra färdigt, Andres? Hur lång tid har det tagit för er att gipsa det här? Ja, vi är väl uppe i 4 timmar nu. Ja. 4 timmar, 4 stycken. Mm. Är det för mycket begärt? Nej. Förstår ni inte hur enkelt det här är? Jo, nu är allting jätteenkelt. Varför tror ni inte att Andres bygger? Jag vet inte. Jag fattar inte. Men ni är ju inte med! Får han någon uppmuntran för det han gör? Nej. Nej! Hur kul är det då? Det är klart som fan, det är tråkigt att bygga när man inte får höra någonting. Vad fint det blir, vad bra det blir. Alltså ingenting. Det är bara gnäll. Mm. Finns inte en människa som orkar med det. Nej. Så enkelt är det. Inte du heller. Nej. Om du tränar simning som du gör mycket. Mm. Om du bara får gnälla din tränare hela tiden. Då slutar jag på simning. Precis. Om man väl ska bygga eller göra något tillsammans och någon inte gör som man vill, så blir alla sura på varandra. Och då blir det bara skrik istället för göra. De gör inte som jag vill. Och då blir det tjafs och då, ja. Och nu när hon valde liksom att bo hemma hos mamma, så visst, jag saknar henne, men samtidigt är det... Alltså man ska inte säga att det är skönt att slippa ett av sina barn liksom, men... det har varit enklare. Jag har mätt, kolla här. Kolla, gå upp där. Den har jag redan mätt, det finns en prick. Kolla där i hörnet, kolla på den. Ja, titta nu. Om du mäter så här. Så, kolla nu. Hitta det positiva istället för det negativa, för det här kommer sluta i katastrof annars. För 7 år sedan började Andres renovera sitt hus, men orken tog snabbt slut. Andres kontrollbehov gör att barnen tappar sugen och vill inte hjälpa till. Rakt. Vänta nu. Sluta den sidled. Och Walter och Linda, de gnäller på sin pappa istället för att peppa honom. Varför ska jag berömma honom för att inte han har gjort något? Nej, bort med dig. Trots allt gnäll så fick de faktiskt jobba tillsammans. Och så fick de också jobbet gjort. Förstår ni inte hur enkelt det här är? Jo, nu är allting jätteenkelt. God morgon! Hur mår ni? Sover vi gott? Ja. Bra, hörni, då kör vi igång. Mange och Björne, in med köket. Roger, du tar på gipsningen härifrån. Johan och Jocke, på med plyfan och så sista gipset. Sen är det upp med taket. Nu kör vi igång med trappan, hörni. Den här trappan ska kläs med ek. Man sågar ju då den här så djup som den ska vara där. Det här kallas för trapplinjal. Då kör ni ut den där den piggen ska vara. Och så kör ni ut den där. Och så likadant här och här. Och så skruvar du till de här vingmuttrarna. Och sen bitar man av. Räcket ska upp, stegen ska på. Vad tror ni det tar? Inte mer än 4 timmar. Never. 4. Jag säger 5, men... Ungarna 4 och ni 5. Walter skulle gå till skolan. Och Linda, när skulle du vara där? 4:09. Så att du blir själv alltså? Jag blir själv ett tag i alla fall, ja. Till 12. Ganska glad för det. Ja. Ja. Tjena! Får vi lite soffor här? Ja, perfekt. Ja. Nu har vi satt in ett fönster i det här lilla rummet. Och det är bara ett fönster här. Då har vi valt en karm som är slimmad. Så vi får in så mycket ljus som möjligt. Dum huvud man också. Det här måste vara rätt. Nu står det helt still i hjärnan på mig. Men det här går inte alls. Det var inte så kul ensam ändå. Men familjen inte med. Saknar ett par händer.
Ja, en åt helvete då. Hör du? Ja. 4,5 timmar ja. Har du hållit på med det här. Ja. Mm. 5 timmar sa ni. Ja. Du är ensam. Mm. Men du vill ju jobba ensam. Mm. Jag trodde det skulle gå fortare, men det gjorde ju inte det. Nej. Nej. Vad tar vi med oss av det då? Fråga efter hjälp av ungarna. Eller barnen. Det blir roligare, gå snabbare. Ensam är inte stark, Andres. Nej. Nej. Så enkelt är det. Mm. Hej Birgitta! Och nu är Linda här också. Kolla, nu kommer hela skaran. Bara lägga upp grejerna och börja köra. Yes. Kan du hålla i här när jag tar upp den? Tack. Nej! Då ska den vara 1 centimeter härifrån och dit. Nej, det kan inte bli. Jo! Den här sidan är längre. Ja, jag vet. Kan du gå och mäta från framkant ungefär 1 centimeter upp? Alltså, ska det vara en sån här? Tyst med det. 1 centimeter, 1,1. Jag tänkte att du mäter från framkant till där det ska mötas. Mm. Men då kan du gå och göra det själv, för jag fattar inte vad du menar. Kom. Den är 1,1. Jag har mätt. Kolla här. Kolla. Gå upp där. Den har jag redan mätt. Det finns en prick. Kolla där i hörnet. Kolla på den. Ja, titta nu. Om du mäter så här. Så, kolla nu. Den är här. Är det därifrån då? Nej. Varför tar du inte linjalen och drar ett rakt streck rakt över? Varför tar du inte den korta, den här för? Varför? Därför att den korta är trasig. Är det här nu, nej. Jag tar tjafs. Nej, men vi tjafsar inte. Akta väggen. Du sitter ju rätt, eller hur? Nej, nu. Då kommer du spräcka. Nej. Mm, nej. Inte för mycket. Du behöver bara ett smalt streck. Åh, det går ju att fixa. Nej, det går inte att fixa. Det gör du ju visst. Den där, nej, slippa ingenting på den nu. Utan... Och jag är likadana dem också. Hur går det för er? Nej, jag och pappa... Andres, ja. Stå still här nu. Vad sa du? Du och pappa? Har en taskig attityd mot varandra. Ja, varför? Ni har en grej, ni två. Framförallt ni två. Ni söker fel hos varandra hela tiden. Mm. Det är det ni drivs av. Kan inte ni bara lägga av med det? Jo. Försök att inte poängtera att den andra tänker fel hela tiden. Hitta det positiva istället för det negativa. För det här kommer sluta i katastrof annars. Det finns en liten sak som jag vill ta med er. Jag tycker att ni är fantastiska. Ni är raka, ni är tydliga. Men ni har gått lite över gränsen på en sak tycker jag. Och det är att ni är jävligt hårda mot honom. Är ni med mig? Ja. Och när ni är så här hårda, alltså ni kan säga till honom inför många andra för att det har gått så långt. Och det jag förstår att det kan gå långt. Men om det är någonting ni tycker pappa gör fel, ta det själva med honom. För det blir lite förnedrande om det är massa andra runt omkring. Är ni med mig? Mm. Ja. Och så försök att förstå att gnäll leder inte till att det blir bättre. För jag är helt övertygad om att ni vill ha en härlig känsla här hemma med er pappa. Mm. Men om man ska komma dit, då måste även ni hjälpa till med det. Ja. Tänk på att det är kärleken det handlar om. Ta inte alla fighter, det blir inget bra. Nej. Ja, jag håller med vad Anders säger, att jag kan vara lite för med pappa. Jag ska försöka få ta till mig det han säger. Men sen om jag kan ändra det på mig direkt, det vet jag inte. Andres, du är en jävla tjurskalle. Mm. Du lyssnar inte på signalerna som barnen ger dig. Mm. Det har gått så långt så Linda, hon bor hos mamma, hon bor inte med dig. Mm. Walter, han vantrivs. Har du inte slagit dig någon gång? Vad är det egentligen Walter och Linda försöker säga till dig när de hackar på dig att ingenting är klart och vi vill inte vara här? Man har knuffat framför sig, man har blundat och hoppas de lugnar ner sig. Nej, jag vet inte. Det kommer inte lösa nej, sig. Nej, det löser sig inte. Det är du som löser. Vet du vad jag tror? Det du behöver göra, det är att se till att det är roligt att komma hem till dig. Och att det är härligt och mysigt och kärlek. Mm. Vad ska du göra då? Jag ska vara tillgänglig, lyssna. Mm. Alltså, tillgänglighet och lyssnande... Det har alltid varit där. Men det är bara det att jag har inte varit... När jag varit ser dig jobba med Linda,
så lyssnar varken du eller Linda på varandra. Nej, det enda ni försöker göra det är att hitta fel och brister hos varandra. Ja. Det är det ni gör. Det är inte att lyssna. Nej. Lite fel bild som tycker att Anders målar upp också. Jag har varit tillgänglig för mina barn. Men visst, jag är inte den perfekta farsan. Det kan jag gott säga. Som det har varit med Linda, att det är... Vi drar för mycket åt varsitt håll, liksom. Nu ska vi börja flytspackla golvet här inne i det gamla förrådet. Någonting som är väldigt bra att tänka på när man flytspacklar är att man faktiskt har planerat och är väldigt noggrann. Man har allting framplockat, alla verktygen, allting är färdigt. För när man väl börjar hälla ut det här på golvet, då har man ungefär 10-15 minuter på sig innan det börjar stelna. Går man runt i det då när det börjar stelna, då blir det förstört och det blir fult och då får man kanske spackla om. Så här är det nu. Trappan börjar bli jättefin, men jag vill att det här blir klart idag. Mm. Fixar ni det? Ja. Bra. Så imorgon bitti klockan 7, då kör vi på med nya saker. Ja. Bra. Kör! Det funkar inte att gå och leta fel hos varandra hela tiden. Varken i ett bygge eller i en familj. Det här måste de sluta med. Är vi klara med bygget? Inte än. Då håller man käften och jobbar. Och så får man se hur det blir när det är klart. Oh, jävlar! Välkomna hem! Oj! Vad gullig du är! Ja, lever du i byggkaos och håller på att renovera in i väggen, då behöver du min hjälp. Och just nu så söker jag nya familjer, så hör av er! För 7 år sedan började Andres renovera sitt hus, men orken tog snabbt slut. Tappade väl knistan liksom, det... En ond cirkel att man hann aldrig ikapp, så att säga. Det finns ingen trivsel i huset och alla flyr så fort de får chansen. Nej, bort med dig. Den har jag redan mätt. Det finns en prick. Kolla där i hörnet. Många meter så här. Andres och barnen bråkar hela tiden och ingen lyssnar. Försök att inte poängtera att den andra tänker fel hela tiden. Andres går runt och oroar sig och gnäller till och med på hantverkarna som hjälper honom med huset. Jag har inte sovit mycket natt, nej. Väldigt tveksam att ni kommer få ihop det hela. Det här ska inte gå. Ja, vi var ju här och flöt igår då. Och Andres pratade ganska mycket. Och jag skulle väl vilja kalla det för gnäll egentligen. Och det var ju ja, huruvida vissa saker passade in och bänkskivan var för lång. Och att täcksidorna bredvid kylskåpet inte går dikt med taket till exempel. Och hur de skulle lösa det och... Det hade tappat spackel på bänkskivan och det skulle bli intressant hur de löser med att få bort det fast sandspackel är vattenlösligt. Och... Varför är det oroligt för det vi gör? Är vi klara med bygget? Inte än. Nej. Då håller man käften och jobbar och så får man se hur det blir när det är klart. Ja, men det... Men släpp taget! Ja. Tack. Nu kör vi på. Nu har jag installerat en termostat till golvvärmen här. Och en bra funktion med den det är att man kan ställa in den så att temperaturen sjunker under natten. Och då kan man spara både energi och pengar. Här har vi satt en blandare som inte har en diskmaskinsavstängning. Därför har jag satt en separat bredvid, för den ska vara lätt att komma åt. För att ha den under horn, det är inte tillåtet enligt branschens regler. Trappa, vad tycker ni själva? Mycket bättre än förut. Ja. Hur lång tid tog det? En hel dag. En hel dag, ja. Vad kan vi konstatera av det här, Andres? Ensam inte starkt. Jag skulle ha hörde ni vad han sa? Ensam inte starkt. Ja. Mm. Jag måste säga att det är lite solskenshistoria snart. Där tjurskallen börjar fatta att han behöver hjälp. Och er. Eller hur? Ja. Ja. Bra!
jävlar i fucking helvete! Ja, men fy fan, det är ju ballast vi har haft ju. Det är som att det är hårigt. Ja. Man vill bara yla ju. Jag ser tre stycken som är familj, men som inte riktigt beter sig som familj. Mm. Byggandet är inte problemet. Ert problem, det är att ni är så jävla negativa. När Andres ska förklara för dig, så säger Andres, så här ska du inte göra. Istället för att säga så här, tänk så här, gör så här. Då blir det inte roligt. Nej. Nej. När vi åker härifrån så kommer huset vara nästan klart. Det är inte särskilt mycket kvar för er. Så därför ser det så här. Vi skriver ner här. Hur ska ni vara mot varandra här hemma? Jag vill att ni hittar tillbaks till varandra. Ta bort det negativa, hitta tillbaks till det positiva. För det är så att ni har tappat varandra. Är det här jobbigt, Lina? Ja, det är sjukt jobbigt. Nej, men jag är ändå vant med att bo hos mamma nu. Ja, men jag säger inte att du inte får bo där. Nej. Men försök att vända på det här. För att jag ser ju en sorgsenhet i att det inte funkar. Ja. Ja. Ta den. Då ses vi imorgon bitti. Tack. Alltså jag vill verkligen kunna ha en bra relation med pappa utan bråk och tjafs liksom. Utan massa stora utbrott så. Vi kan hitta ett sätt att lära oss att kompromissa lite mer med varandras behov och tankar. Det måste vi göra. Helena, sätt oss i jobb. Johan, kör hallen. Och sen vill jag ha Mange i köket. Och så Björn och Anders tar vardagsrummet. Japp, yep. Bra. Härligt. Sätter du i fart. Så beställa snäggat då, jag tänker på det ju, så du får ett djup som är knappt 70 cm för det ska vara funktionellt att hänga kläder riktigt då in i. Annars om du hänger någonting här så tar i skjutören om det är för grunt. Nervöst eller pirrigt, för jag vet inte hur det ser ut. Jag vill bara in just nu. Det är skräck blandat med förkysning. Det är fritt fall på Gröna Lund sekunden innan det släpps. Nej, det är ingenting att skratta åt. Det här är... Andres? Ja? Nervös? Skojar du? Det är nästan värre än första dagen, eller? Mycket värre. Då går vi in. Oj, Nina, en spegel på väggen. Ja, det är skönt. Välkomna hem. Tack. Fint att vara där. Ja. Jag sa förra gången att det här går gränsen, men... Oj! Vad gullig du är. Och Linda, hon skäms som fan. Oj, jävlar. Det är lite annorlunda. Lite annorlunda? Det var riktigt häftigt. Oj! Och den här... Åh. Gud vad snyggt. Inga överskåp, det tyckte jag var hur bra som helst. Ja, jag har slutat skaka. Frysen är otroligt smart. Fast freeze. Så om man har någonting som man vill frysa ner snabbt, om du stoppar in dryck som du vill få kall på en gång, så stoppar du in det här och så ökar den på kylan och sen piper den när drycken är klar. Jävlar. Ja. Fan vad snyggt. Hur häftigt som helst. Och jag som har
rädd för ek och nu när allting ligger på plats, då är det ju tvärtom. Det är tvärtom, det är skitsnyggt. Alltså nu känns det lite med familjekänsla. Ja. Mm. Jag vill flytta hem. Vad gullig du är. Fick du med i gråta också? Det är fantastiskt. Tänk vad en lillebror kan göra. Ja. Tack. Varsågod. För det första att man ska börja laga mat tillsammans och liksom ha det kul och liksom kunna äta i matbordet utan mobiltelefon. Så jag tror gemensamt att det var gott det smakar och kul, hur ni haft det. Hur är skolan? Det är snacket. Otroligt bra att ni har tagit upp det tycker jag. Mm. Att man stöd tillsammans, att alla får varsin syssla. Det är inte kul att göra det själv. Mm. Utan göra det tillsammans blir alltid mycket roligare. Mm. Sen det här med att ha en gemensam kväll. Man går och bovlar eller går och klättrar eller går och fika. Gittan med också liksom, absolut. Att vi kör alla fyra. Jättebra. Jag måste säga att jag är otroligt glad. Det här blev precis som jag ville. Tja, grabben! Det är bra. Jag fattar inte. Alltså det är så jäkla fint. Det kunde inte bli bättre tycker jag. Allting är... Det är så häftigt. Det känns sjukt bra. Det är riktigt fint. Jag tror att alla kommer vilja ha med här. Jag tror att Gittan kommer vara här med och Linda också. Jag tycker det är helt underbart. Det är inte samma dörr längre. Det är inte som att komma in i något liksom mörkt och dystert och helt ogjort. Utan det är bara att komma upp och det är bara ljust. Det betyder jättemycket verkligen. Det känns jättebra. Det blev inte som jag hade tänkt. Det blev bättre. En stor tack alltså det. Uff. De säger att käften går jämt på mig, men just nu hittar jag inte bara någonting. Hjärtligt jättetack till allihopa. Jättetack. Och du också. Tack. Hörrni, jag hoppas verkligen att ni tar det här som en ny start. Som en tändning. För att hitta tid för varandra. Och ta hand om varandra. Ja. Yes. Mm. Sköt om er. Tack. Bra där, grabben. Tack. Mm. Ja, vi har lärt oss mycket den här veckan. Att hitta balansen mellan familj och bygge. Det är det handlar om. Har du gjort någonting själv? Sen vi åkte. Nu du. Ja. Sanningens ögonblick. Svårt att få in det där i en tjurig gammal snickare också. Känner att jag orkar inte mer? Jag gillar mig inte i första taget om jag vet att jag rätt. Herregud. Gunna, sätt upp din tapet och håll käften! Varför sätter du inte den kanten med en gång? Det är inte hållbart. Jag kan inte lägga mig ner och dö. Nej, men Jocka, det är från lika mycket kvar.